Nu hörni så ska ni få träffa en av vårt lands klarast lysande stjärnor på skådespelarhimmen just nu. I år så fick hon sitt stora genombrott i filmer som Helena Bergströms Vilken jävla cirkus. Och med den hyllade huvudrollen i den rosade filmen då, Dröm vidare. Och hon är dessutom firad författare och kom tidigare i år ut med den uppmärksammade boken En dag ska jag bygga ett slott av pengar. Mm. Men vägen från utanförskap till hyllad skådespelare och författare har inte varit helt problemfri. Vi säger god morgon till Evin Armand. God morgon. Roligt att ha dig här. Ja, det är väldigt kul att vara här faktiskt. Vi pratade just om att du är stockholmare i grund och botten. Ja. Men sen något år tillbaka så bor du i Göteborg. Ja. Och därför blir det lite stressigt när du är här uppe. Det är många du ska hälsa på. Sådär. Ja, alltså ja. Det blir ju någonting annat när man kommer och hälsa på. Mm. Men det är kul. Mm. Men du bor ju nu i Göteborg på grund eller tack vare ditt jobb som skådespelare. Ja, precis. Berätta om den njutningen av att få jobba heltid med det. Alltså det är ju väldigt speciellt. Alltså jag kan tycka ibland att man kanske alltså romantiserar bilden av kanske att vara skådespelare. För jag tänker att utåt sett så ser vi ut som extremt framgångsrika människor som liksom bara har väldigt kul. Mm. Men det kräver ju väldigt mycket, det kostar ju väldigt mycket. Alltså man ställer sig inte på en scen om man inte är lite sjuk i huvudet, liksom, tänker jag. Men det är också, men det, jag vet inte, alltså jag brukar tänka ganska ofta på varför jag blev skådespelare, varför jag liksom har just valt just det här. Och svaret skiftar liksom. Vad är svaret just nu då? Just nu vet jag inte. Just nu har jag hamnat i en period då jag faktiskt verkligen frågar mig själv, varför gör jag det jag gör? Och jag har inte ett svar på det just nu. Nej. Vet du varför? Ja, förlåt. Men jag tror att det är också, jag tycker att det är kul, men också att det är ett sätt för mig att överleva. Alltså det är en strategi för mig att kunna överleva. Jag tycker livet är ganska tufft och svårt. Mm. Att jobba med sin passion eller med konst, tycker jag, för mig så är det en bra strategi för att överleva. Mm. Vad är det som är tufft och svårt? Med livet? Mm. Oj, det finns ju ganska mycket som är tufft och svårt. Men jag tänker, för oss som kanske kommer från den yngre generationen, alltså vi har på något sätt fötts in i liksom internet, att man ska vara framgångsrik. Det finns liksom väldigt tydliga prestationsmål som man ska på något sätt nå. Och jag tror att vi har ju så himla mycket val. Alltså det är inte som förr, liksom, man var i skogen, man var tvungen att äta och sen överleva. Nu har vi ju det finns så himla mycket som vi kan välja bort och som vi faktiskt kan välja. Och jag tror inte att vi mår så bra av det faktiskt, tänker jag. Intressant. Mm. Men sen har du också, jag menar, du har en önskan om, och du är väldigt duktig på det dessutom, och du kanske till och med behöver det för att vara bra i livet, att uttrycka dig på olika sätt. Skådespeleriet har vi pratat om, och sen har du kommit med den här hyllade boken också, En dag ska jag bygga ett slott av pengar, som jag tycker liksom är också otroligt intressant att du gillar att skriva, och även den uttrycksformen. Men den handlar ju om fattigdom, ett tema, kan man väl säga då. Alltså att hur man präglas av fattigdom och hur den där stigmatiseringen ser ut. Mm. Hur tänker du kring det då? Nej, men jag ville på något sätt, jag ville beskriva en klassresa, och jag tycker ordet klassresa kan vara problematiskt, men jag väljer att använda det nu för att vi ska förstå vad vi pratar om. Jag ville beskriva en klassresa utifrån ett känslomässigt perspektiv, alltså vad det faktiskt gör med en individ som kommer från periferin och liksom längtar till centrum, som väldigt många gör. Man längtar till huvudstaden, och det här är en person som faktiskt bor i huvudstaden, som bor i Stockholm, en förort i Akalla då, och längtar liksom in. Och jag tycker den beskriver ganska tydligt faktiskt hur segregerat vi lever, att det kan vara så himla stor skillnad på en plats och en annan plats, och också att fattigdomen ser ut på olika sätt. Boken beskriver då den här unga kvinnan då som börjar på scenskolan, och liksom hela första året handlar om för henne att liksom kunna orientera sig i de här dels sociala koder, liksom förstå alla de här så himla mycket referenser som inte hon har fått
som inte hon har snappat upp eller hängt med liksom, mm. i, för att man har levt så himla olika, som jag också kan känna igen mig i ganska mycket. Ja, för boken är ju ingen biografi, men det finns ju väldigt många delar som är likt ditt eget liv. Ja, alltså man kan ju säga att jag har på något sätt, jag är ju en betraktare, så jag har liksom lyssnat och låtit mig själv bli inspirerad av dels mina egna upplevelser och dels andra. Men det finns ju delar i boken som är 100% fiktiva och sen 100% sanna. Men allting är ju såklart dramatiserat. Mm. Men jag tänker på, alltså, du har ju, ja, du har ju kanske själv gjort en klassresa i det sammanhanget, kan man säga. Nu är du själv en del av liksom kultureliten, om man får säga så. Mm. Och, vad tycker du själv när man, jag menar, jag kan tänka mig, jag vet att du har reagerat på när man i den bubblan, när man tillhör den världen så att säga, att man är villig att liksom hjälpa de som har det svårt och svaga och så vidare, men att du ibland har upptäckt att det kanske inte riktigt är så. Det är lätt att säga att man vill, men att man sedan inte gör det. Ja, alltså jag tror att kulturen har på något sätt som, alltså, mål att vara väldigt inkluderande. Mm. Men sen så kan jag själv känna att den är inte alltid så inkluderande. Alltså vi lever fortfarande i en sexistisk, patriarkal, rasistisk värld. Alltså så ser det ut liksom. Och det finns ju strukturer, och de strukturerna finns överallt, och de finns också inom kulturen. På film, i tv, på scen liksom. Mm. Så på det sättet så finns det ju, vi måste hela tiden fortsätta jobba med de strukturella frågorna. Mm. Men jag tänkte, när du höll ditt hyllade sommarprat då vet jag att det var många som reagerade just på att du inte liksom började där många hade förväntat sig att du skulle, nämligen berätta om din egen resa så att säga, från förorten, eller vad man ska säga, till då de stora scenerna. Ja, du fick mycket kritik med mycket reaktioner på det. Jo, men du valde det. Jag fick kritik just för att det var någon som skrev att jag ville att hon skulle berätta mer om Tensta, och hon borde berättat mer om det här. Alltså det finns en föreställning om vad jag ska berätta. Alltså det finns redan en historia kring mig. Den är jätteenkel att bygga upp. En tjej från förorten, lite tuff, kaxig, cool, tar sig in i de här finrummen. Alltså det är en amerikansk film liksom. Och den ser inte ut så. Alltså faktum är att jag har jobbat, alltså jag har jobbat hårt, jag har jobbat ärslet av mig. Mm. Jag gjorde min första långfilm när jag var 15 år. Jag är absolut inte bäst och jag har jättemycket kvar att göra. Men det finns liksom en romantiserad bild av just den här klassresan, och jag är ett perfekt exempel på det. Men man sätter inte liksom en ensamstående mamma här som kämpar liksom dag in och dag ut, utan då är det jag som ska vara liksom ansiktet ut. Och det är jättefint. Det är jättefint för människor att kunna liksom ta in det. Men sen så fick jag ju kritik för att människor tyckte att det var tråkigt att jag berättade, ja, men dels om konsten, och att jag tog min konst på ganska stort allvar. Jag pratade, jag tror det var nästan 20 minuter som handlar om hur jag kommer in på scenskolan. Och jag tänker, jag menar, hur många vita män eller genier har man inte hört sitta och prata jättestort och allvarligt om sin konst. Mm. Varför kan inte jag göra det? Mm. Så jag blev väldigt glad över de reaktionerna, för då visste jag att jag hade gjort rätt. Ja. Och vi får prata ännu mer om det. Ja. Men så, samtidigt som du inte vill bli en stereotyp av, ja, men förortstjej och allt som du har beskrivit, och samtidigt så har du tatuerat in just stereotype. Ja, alltså jag har tatuerat stereotype här. Men jag gjorde det just för att jag ville på något sätt ta tillbaka makten. Alltså jag kan tycka, när jag till exempel har blivit intervjuad, eller när jag har varit i media, eller när människor liksom har frågat mig, så finns det, som sagt, det kommer återigen till den här stereotypa bilden av vem jag är och hur jag uppfattas. Min kropp blir politisk, den blir politiserad utan att jag vill det. Och i boken så kämpar ju det här bokjaget med att på något sätt få bara vara konstnär, hur pretentiöst det än låter. Men hon blir hela tiden, det kastas hela tiden etiketter på när hon ska vara representant för det och det och det och det. Så den här tatueringen var, alltså det är lite ett konstprojekt kan man säga. Det är lite självklart att du ska äga din egen kropp. Ja, ingen eller annan. Hur? Och så tänkte jag, men om jag skriver stereotype, det är på något sätt att veta, jag är medveten om eran bild av mig. Och så då tar jag på något sätt tillbaka den och gör någon liten rolig grej av det. Bra gjort. Tack helt snälla Evelyn, roligt att ha det här. Och spännande att följa dig framöver. Hälsa Göteborg. Jag ska hälsa Göteborg.